It's the Norwegian little guy. This is the son. Ila. Ila. Ska du vara med på bild? Okay. Hej. Hallå. This is American TV. Okay. This is Lacka. That's Lacka. That's a little sister. No, boy. This is a boy, yes it is. Det är ju en kille, ja det är det ju. Han fattar inte viss. Han fattar inte svenska, någon här amerikan. Tjej gumman. Tjej gumman. Absolut. Titta. Titta, nu heter han Lexus nu då. Hallå Lexus. Hallå, har du bytt namn Lexus? Ja, du gjorde det i all hast. Ja, du gjorde det. Ja. This is Lycka. That's Lycka. Titta. Oh. Lacka. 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 Oh, yeah, this is Lycka. Yeah. Say goodbye. And this is Lycko. Edith, come in now, innan du har ett halvbajs. Hej Lycko. Hej Lycko. Edith, kula, kan ni gå in? Ängla, kan gå in. Lycka kvar. Det är väl lite rörare på den här sidan. Det har en sån träningsverktyg. The last one I took was the US Open. Det var inte det. Det ska inte heller bita i. Nej. Jag gillar inte det. Nej. Okay. Jag kan inte tappa honom nu, det där med barn och valpa, jag är lite sådär. Hiss, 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 Du lägger det i valphögen och sånt. Ja, ja, okay. Vi har det lite uppdelat på